Hej, detta är bara en liten infovideo. Jag hoppas att det är okej. Men, ni får inte härma mitt projekt. Men, jag och Liam och Peter kommer att göra Helsingborg i Minecraft. Om ni inte blir uppspelta så kan ni stänga av videon. Ja, och ni som fortfarande är kvar, jag är glad att ni är kvar för då är ni lite uppspelta. Om du vill kommer du kanske vara med. Alltså när vi är klara med den så kanske du får vara med och spela den. Det kommer vara jättekul, vi kan vara våra egna personer. Då kan man göra ett skin så att man ser ut som sig själv. Och sen kan man spela sig själv i den här världen. Så man bor i sitt eget hus om man bor i Helsingborg. Annars kan det nog vara lite svårt. Om man bor i Danmark eller Västerås och sånt kan det ta. Jag tror inte vi kommer göra Västerås. Så. Men det var allt för idag. Jag blev lite stressad för att jag glömde lägga upp en video. Så att det blir lite kort video. Men jag lovar att jag släpper 2 videor idag. Och en om en sketch. Så jag ska bara redigera den här. Och sen så är den uppe på YouTube. Så tja då!